Vill ni veta en sak? Glad midsommar allihopa. Dansen är i full gång här på Herrängens gård. Och vi har pratat med flera av dem som är här för att fira den första riktiga midsommaren efter corona. Det är härligt att få komma ut bland människor igen och se alla glada. Vad är det bästa med midsommarfirandet just här? Ja, just idag är det ju att vädret är så bra. Och alltså allting är ju perfekt. Vi har med oss lite god dricka och en baguette att äta. Och sen ska vi titta på när de reser majstången. Och sen att man deltar i festligheterna. Men numera hoppar vi inte runt, utan det får andra göra. Ja, Kirk Engström, du är en av dem som kommer kliva upp på scenen här. Vad kommer hända? Ja, vi ska föra lite långdanser och lekledanser här uppe då. Och jag måste ju säga att det är inte första gången jag är här. Det är väl 30:e år tror jag. Wow, hur kommer det sig att du började här? Ja, jag följde med en flicka. Jag skulle dansa våldtans en gång till när jag var 12 år. Och ja, på den vägen är det. Hon slutade, jag fortsatte. Jag håller på fortfarande. Och det är nu 50 år sedan drygt. Vilken fantastisk dräkt du har också. Är det en folkdräkt eller vad är det vi ser? Det är en folkdräkt från Sorunda. Så det är en Södermalmsdräkt. Hej Leia, vad gör du för något? Fixa här med bladen och allt. Vilka blommor och så väljer du? Har du plockat dem själv? Nej. Är det kul att fira midsommar? Har du varit på ett sånt här firande förut? Ja. Vad gjorde ni då? Jag minns inte. Var det kanske så att ni dansade? Ja. Kommer du ihåg någon av danserna? Var det kanske små grodorna? Ja, tog jag. Ja, men snart blir det ju små grodorna här. Men just nu är det, får vi lov? Ja, dansen är i full gång här. Och på Herrängens gård. Och ja, jag sa ju att det var det första firandet efter corona. Men corona är fortfarande kvar. Men som tur är så lever vi inte med restriktioner. Och Sofie Damgård är en av dem som har arrangerat det här firandet. Hur känns det att få vara tillbaka? Nej, men det är skönt. Men och vi är glada att solen är här. Och det är kul att se alla människor, samtidigt som man blivit lite tagen på sängen över hur mycket människor det är. Trodde ni inte det? Jo, det trodde vi. Det trodde vi. Absolut. Vi var rustade till max. Men, nej, men det är underbart att se. Alla är glada. Solen skiner. Alla dansar. Det känns fantastiskt. Ja, och det är en massa olika aktiviteter som pågår här också utöver själva dansen. Kan inte du berätta vad ni har? Ja, det är ju dels Älvsjö villaägarförening som har hand om lite tombola och chokladjul, och sen är det ju mat, fika, glasskiosk, lekar, det finns fiskdamm, ja, vad gör vi med? Bar såklart för den som vill slå sig ner, och ja, så det händer allt möjligt här på gården. Och vilken är din personliga favorit på midsommarmatbordet? Ja, det är ju sillen. Jag gillar ju sill. Så det är sillen, absolut. Det har varit en liten snackis här de senaste dagarna. Både med tanke på att världen förändras överlag, men också priserna och sådär. Men diskussionen har varit om du skulle byta ut någonting på midsommarmatbordet. Vad skulle det vara? Oj, det var ju en väldigt svår fråga. Potatisen. Och vad skulle du ta istället? Mer ost. Tack så mycket för det, Sofie Damgård, alltså försäljnings- och ekonomiansvarig här på Herrängens gård, där vi dansar vidare helt enkelt. Glad midsommar!